nu ska jag vara helt ärlig, jag känner det i mitt hjärta så, att det är så. Mitt förnuft säger något helt annat. Hej och välkomna till Dagens Människa, podcasten där vi pratar tro och existentiella frågor med kända svenskar. Precis, och säsongsavslutningen nu, sista för våren, sen blir det sommarlov. Och idag så är det celebert besök av journalisten Martin Wiklin från till exempel söndagsintervjun i P1. Mm, precis, och han är ju just nu extra aktuellt kan man säga efter, glödhet. Ja, men precis, efter en rätt omtalad intervju med journalisten Fredrik Virtanen. Precis, det är en av de första som har gjorts efter de här anklagelserna mot Fredrik Virtanen om sexuella övergrepp. Mm, ni får gå in och lyssna på det i efterhand. Det är en intervju som liksom, den är nära och den är rätt modig och den gör lite ont i kroppen på något sätt. Ja, men han har ju sitt sätt, Martin, som han berättar om, att han liksom ställer väldigt tuffa frågor fast med en mjuk framtoning. Och vi kommer att prata om det, mer om det lite senare. Men nu kör vi! Nu har vi satt ner ostkupan, har vi konstaterat. Just det. Ja, kan du liksom förklara? För du har också det som metod, ostkupan. Mm. Ja, eller som man kallar det, som begrepp. Som, när intervjun är igång så tänker jag att, gud vad nära ni sitter, det är fantastiskt. Mm. Jag gillar också att sitta så här. Du har aldrig varit med om så liten ostkupa. Nej, jag har aldrig varit med om att den som intervjuar mig sitter så här nära mig. Men jag är ju van att själv sätta mig så här nära den jag intervjuar. Ja. Just, nu är det lite tillbaka kaka. Ja, nu är det verkligen tillbaka kaka. Spännande att känna hur det känns. Men för det som är lite speciellt med den ostkupan, det är inte bara att vi kommer väldigt nära, utan det är att det finns liksom egna regler här inne. Precis. Eller nästan inga regler, eller? Nej, så jag tänker att den är, när intervjun går igång så sänks rent fysiskt ostkupan ner. Och då gäller inte de här vanliga sociala kanske reglerna som man skulle följa i livet. Sådär, där man kanske inte ställer alla frågor eller, alltså man söker kanske motsättningar snarare i det man hör och så. Det gör man ju kanske inte om man är på fest. Nej. Och om du tystnar så kanske jag inte försöker hjälpa dig ur den tystnaden, utan väntar ut dig istället. Mm. Just det, det är ju, det är också lite socialt obekvämt. Mm. När vi hördes och bokade in den här tiden så nämnde du att, eller du ville ha en påminnelse innan, för att du var i lite mental baksmälla efter intervjun med Fredrik Virtanen som kom, som kom i söndags och som har blivit väldigt uppmärksammad. Mm. Berätta, hur känner du dig nu? Där utanför ostkupan så har vi din hund. Ja, precis. Han ser någonting utanför rummet, tror jag. Ja. Jo, nej, men det har varit en, det var dels också för att det var säsongsavslutning, så det har varit en hel vår av mental anspänning. Och det blev ju extra mycket med tanke på att det var den personen. Och det väcker så starka känslor utanför. Varje ord vet jag ju innan kommer att bedömas sådär då. Jag sov ett dygn ungefär efter. Du har ju fått väldigt mycket blivit hyllad för intervjun med Fredrik Virtanen liksom. Samtidigt har du har ju fått lite kritik också. Åsa Linderborg nämnde att det var hon tyckte att det var en manipulativ situation för någon vecka sedan när hon hade varit med i söndagsintervjun för en tid sedan. Ja, jag såg det. Jag blev lite förvånad, för jag förstår inte alls vad hon menar, för att där var vi ju väldigt tydliga med vad vi ville prata om. Det tror jag faktiskt är lite krishantering från hennes sida att hon ville. Men det är ju, min producent var ute och skrev ett svar. Jag såg att hon hade sagt det i någon podd, tror jag. Ja, för fördomspodden. Ja, men det stämmer ju inte. Så att jag vet inte varför hon känner. Det är ju tråkigt att hon känner så. Det är ju verkligen jättesynd, tycker jag. Men vi var ju väldigt tydliga med vad vi ville prata med henne om. Det tror jag inte. Jag försöker ju hela tiden tänka att jag vill ju alltid, det är min idé om en intervju, att man ska ställa svåra frågor i en trevlig ton. Istället för tvärtom, som jag tycker nästan är vanligast i svensk journalistik, att man ställer helt ofarliga frågor med väldigt hård ton. Mm. Vad var din känsla alltså, efter att du hade sagt tack och hej till Virtanen? Alltså, när ni lyfter upp ostkupan då, då vill man se, vänder han ryggen om och bara går, eller är det liksom
Är ni trevliga mot varandra? Nej, vi hade jättetrevligt både under intervjun, uppfattade jag det som, och efter. Eller jättetrevligt, men det var inga konstigheter så. Mm. Vi satt kvar och pratade en stund efteråt och sen så tog han den här elskoten tillbaka. Nej, det var inga så. Tänkte du att det var dålig stämning? Nej, jag var imponerad av snarare att du var så, alltså du verkligen pressade på ett mjukt sätt. Mm. För han blev ju väldigt obekväm för de som inte hörde och liksom nämnde det som att det här var en fortsättning av drevet mot honom. Liksom, just det, och liksom han hade ett sånt parti. Mm. Ja, en riktig, nu är du en del av det här, det visste jag inte. Liksom. Han tyckte att det var förutmjukande, tror jag till och med, att han säger det. Men det är ju frågor som måste ställas. Så jag ställde dem. Men det var på slutet sen. Jag brukar tänka i intervjun att en intervju ska innehålla båda de där tillstånden av att det kan bli obehagligt eller svårt eller smärtsamt. Men också att man ska kunna komma därifrån. Den stora liksom grejen tycker jag med ditt samtal med Virtanen, alltså det är det här med nåd. Och han tycker att han har blivit behandlad liksom, hans bok heter Ingen nåd. En självrannsakan. Ja, men precis. Och så kom ni in på det här med förlåtelse. Och då, det blir väldigt intressant tycker jag, för du säger så här, men du ber ju inte riktigt om förlåtelse. För att få förlåtelse, alltså för att få nåd, så måste man be om förlåtelse. Hur tänker du kring det här med förlåtelse? Nej, men det var väl precis så jag tänkte, att jag hade läst boken och sen så lyssnat på honom i intervjun och det blev så tydligt att det fanns, när det blev, varje gång det blev konkret, en konkret händelse, så fanns det inget, det fanns ingenting som där det bad som förlåtelse för något specifikt, och då är det ju svårt att ge någon nåd. Eller få nåd, eller vad man ska säga, det är inte jag som delar ut nåden på något sätt. Men jag tänker att om man ska kunna få förlåtelse så måste man ju be om ursäkt för något. Och där var det väl lite vagt, tänkte jag. Det känns som att det ofta finns liksom, som kristen så liksom har man ju liksom, det finns ju nåd med i den liksom, religiösa begreppsvärlden. Det känns som att det ofta finns någon form av existentiellt perspektiv liksom, i dina frågor. Också lite tidigare gäster, du har haft Ulf Ekman nyligen, Sebastian Staxe tror jag, tidigare. Ma Oftedal, det handlar mycket om. Antje Jackelén har jag haft just också. Jag har haft ärkebiskop, katolska kyrkans biskop, Arborelius. Vad kommer det intresset för? Ja, men det är väl, ja, dels har jag ett eget intresse för sådana frågor, absolut. Har alltid haft det. Sen är det ju spännande för att alla de här personerna är ju också offentliga figurer som finns med i det offentliga samtalet. Utifrån den plattformen är det spännande att få höra vilka de är bakom masken. Och vad är ditt personliga egna intresse i det här? Ja, jag har ju, min egen tro är ju väldigt speciell. Jag kom ju från ett ateistiskt hem. Min pappa kom ju från Sri Lanka till Sverige 1959. Från ett land där liksom, ja, det är väl både buddhism och hinduism och kristna där. Men han var väldigt, skrattade ofta åt andliga auktoriteter. Tyckte att det var så fånigt där, att man ska underkasta sig andliga auktoriteter som ska berätta hur man lever livet. Så han hade ju verkligen tagit till sig det här moderna svenska projektet, så förnuftet styr. Mamma var likadan. Och jag har alltid haft någon form av väldigt stark känsla av en andlig närvaro i världen. Så. Men aldrig, jag blev utkastad från söndagsskolan, vet jag, när jag gick där. Varför det? Nej, men därför att jag tyckte det var så fånigt. Vi skulle be för någon fröken som var sjuk. Och jag frågade varför jag skulle be för den här fröken som var sjuk när det fanns massa andra människor att be för som dog. Typ, i... Hur gammal var du då? Typ? Hur gammal är man när man går i söndagsskolan? Ja, det kan man göra från att man är liksom 4 till 13. Jag var i 10-årsåldern. Ja, men det är ändå ganska, tycker jag, ganska reflekterat för att vara en 10-åring. Ja, det kanske det är. Men det är också ganska självklart på något sätt. Eller varför ska man be för en människa som är sjuk och hemma? Om man kan be? För det här var ju samtidigt som det var stora svältkatastrofer i Afrika. Och då blev de väldigt sura på mig. Så jag kan inte gå kvar där.
Det var någonting som var så provocerande, vet jag. Jag minns fortfarande den där dagen. För den här som ledde det här var så otroligt. Vi skulle... Han var salvelsefull. Ja, precis. Hon hade någon influensa. Alltså det var inget allvarligt. Det var inte liksom cancer eller något sånt. Utan det var som en, hon var hemma och sjuk. Men det är väl din sista alltså, det är jätteintressant. Jag är söndagsskollärare själv. Ja, du är det. Ja, jag skulle se... du ha gjort så? Nej, verkligen inte. Jag tror jag skulle liksom fånga upp den frågan. Hur skulle du ha gjort om ett barn sa så? Ja, men om ett barn i min söndagsskola sa så, då skulle jag säga, men det där, ja, det stämmer verkligen. Alltså, det finns ju jättemånga. Vi ber för dem också, så hade jag nog sagt. Just det. Ja. Ja, det hade varit mycket bättre. Vilken ovanlig grej att bli tystad så där på söndagsskolan. Ja, och vi som bor i Vällingby båda två, och det här var någonstans i Hässelby, man kan inte låta bli att börja så här, vad var det där för någon söndagsskollärare? Ja, men vi började fiska det där, men vi kom inte till någon riktig klarhet, tror jag. Liksom. Nej, man ska ju uppmuntra barn som har frågor och kommentarer. Ja, men det kanske blev liksom någonting som... skvallrade om hans fortsatta livsgärning som journalist som ställer de svåra frågorna. Sant, faktiskt, sant. Och man undrar hur det blev sen med liksom söndagsskolan och sen tron i fortsättningen. Verkligen. Men det var ju mitt sista besök där, ja. Och jag var väl kanske inte intresserad av att gå tillbaka heller. Men jag kommer ihåg att jag inte var välkommen tillbaka. De ville liksom inte att jag skulle vara där. Sen har jag väl hållit på genom åren väldigt mycket och tänkt på de här frågorna. Jag funderar på om jag ska ta den här det jag känner och tittat på olika religioner, men det känns inte riktigt som att jag bottnar i någon där så. Men vad är det du känner då? För du beskriver som en existentiell närvaro, så är det så? Ja, eller en andlig närvaro som jag känner i... Det var bättre, andlig, existentiell låter så oerhört. Vem känner inte det? Nej, men precis. Det är lite Sartre, kanske. Nej, men jag känner bara det, nu ska jag vara helt ärlig, jag känner det i mitt hjärta, så. Att det är så. Mitt förnuft säger något helt annat. Alltså, jag kan inte med förnuftet överhuvudtaget närma mig religion. Är det störande nästan att du känner vad du känner? Liksom? Nej, det känns snarare som en trygghet. Men vad det är har jag inte ägnat så mycket tid åt att klä i ord eller så. Men jag kan snarare känna att det är en trygghet att känna att det finns någonting som är större än oss. Någonting som håller ihop, någonting som finns bortom det materiella. Men jag är väldigt noga hela tiden också med, för jag är väldigt samhällsintresserad och jag har väldigt svårt för när just andlighet eller religion klingar ut och blir någonting som ska implementeras i moral som man ska pådyvla andra människor hur de ska leva sina liv. Sånt tar jag lite svårt för. Eller när man vägrar vaccinera sina barn för att man har en religiös syn på det, eller när man på något sätt... Jag vill gärna skilja hur vi tillämpar, hur vi lever våra liv i samhället utifrån förnuftet, och sen kan man ha sin tro, om man nu har det, utanför det, så att man inte blandar ihop de två sakerna. Det är väldigt svenskt. Det är ju väldigt svenskt. Ja, det är väldigt svenskt. Jag hör det när jag säger det. Hur otroligt... Men är det någonting privat, tänker du, tro? Det är så bra fråga. Nu blir det så brännande svårt bara. Jag har inte, tror jag, heller tänkt tillräckligt mycket i de banorna. Om det är en privat sak, ja, jag tror. Är det? Jag vet inte, vad tycker du? Jag skulle väl mena att det inte är det. Samtidigt så kan jag hålla med dig om att det inte ska liksom ligga till grund för lagstiftning och så, ja, liksom. Men ett exempel där det här har krockat har ju varit de här väldigt många av de här ensamkommande killarna. Många av dem har ju liksom hittat in i olika kyrkliga sammanhang och många har kommit till tro och konverterat också sådär, och då har man ju ofta från migration eller från svensk sida menat att ja, men ni kan utvisas tillbaka, ni behöver ju inte, det kan ni ju hålla privat att ni har konverterat liksom. Medans utifrån en troendes perspektiv så är det någonting som ändå genomsyrar hela livet liksom, att det är inte bara en... Ja, det får ju, det är så många aspekter från det lilla till de stora frågorna, så får det ju konsekvenser. Det är därför jag funderar på vad tycker jag egentligen, är det en privat sak?
Ja, men precis. Och jag tänker också att man, vi får hålla isär, för jag tror att även jag som är liksom varmt troende. Vad betyder det? Ja, precis. Att man är varmt troende. Och jag funderade på vilket uttryck jag skulle använda, för ibland brukar jag säga superkristen. Mm. Och det låter så stenhårt. Ja, det låter lite hårt. Ja. Ja. Jag tror med varmt troende så betyder, och det låter också som att jag är väldigt god när jag säger varmt god. Ja, det är positivt laddat. Ja, det är väldigt positivt. Ja. Utan det är nog mer så att det är tankar jag odlar och liksom försöker så här, okej, ja, men leva efter, också hålla någon slags ideal, alltså så, utan att bli moraliserande mot andra. För det som måste vara svårt om lite man... så här, what would Jesus do? Ja, du försöker leva ja, så. Ja, men det är nog en dröm liksom. Får jag ställa en fråga? Ja, frågan. Vad gjorde du senast du mötte en tiggare? Mötte blicken men gav inte pengar. Okay. Men hade Jesus gjort så? Jag vet inte faktiskt. Nej. Och jag tänker att det är så. Jag är bara människa och jag är inte Jesus. Nej. Men absolut, det är verkligen jag tycker det. Hade Jesus flugit? Hade Jesus alltså hela tiden brottats mig med det där? Jag har lång väg kvar. Och jag tycker frågan jag ställde är väldigt bra, för att det frågan. Jag ser på det att du tycker att det är bra. För frågan är inte vad du skulle ha gjort eller vad som är rätt att göra, utan vad gjorde du senast du mötte en tiggare? Jag tycker att det är spännande. Du tänker att det finns en diskrepans kring liksom idealen och ja, verkligheten där. Ja, det gör det. Jag ställde en fråga till Antje Jacqueline faktiskt. Ja. Och vad sa hon? Hon hade bara sitt kreditkort på sig, tror jag, så hon kunde inte ge någonting. Ja, det var ju ett sneaky svar. Och det tycker jag var ett spännande svar. Ja, verkligen. Alltså det är tydligt att han har tänkt rätt mycket och liksom varit runt i de här markerna av tro och filosofi och existentiella frågor. Ja, och han har ju en jättestark tro på ett sätt, men det, på något sätt kan man känna själv att det blir nästan lite frustrerande att det är så allmänt liksom, att det, ja, men det blir liksom inte så konkret när den inte liksom är kopplad till en specifik tro. Och det verkar tro. Som att han faktiskt delar den lite frustrationen själv. Jag måste bara tillbaka till den här andliga liksom närvaron som du känner. Har du någon gång bett eller liksom kommunicerat? Ja, det har jag gjort när det har varit jobbigt eller bra. Mm. Men det är svårt att jag inte vet vad det är jag kommunicerar med riktigt. Jag det har kanske inte var den när din söndagsskolfröken var sjuk. Ja, men precis. Det var länge sedan nu faktiskt jag gjorde det. Rent sådär aktivt faktiskt bad eller sökte kontakt på något sätt. Jag minns inte när det var senast. Det är väldigt jobbigt, vet jag, när min pappa dog 2015 sommaren. Det kanske var då jag gjorde det. Men det är svårt eftersom jag inte har det så konkret framför mig. Så att jag har ju ingen religion som hjälper mig. Att här är berättelserna, här är... Så att det är ju så flytande liksom för mig. Skulle det vara lättare, tror du, om du hade en sån en urkund att utgå ja, från? Ja, det skulle ju vara mycket lättare. Men sen så är jag så pass skeptisk att jag har svårt för att... låta mig gå med på auktoriteter på det sättet och urkunder, att verkligen tro så pass mycket. Jag vill ju hela tiden ifrågasätta det. Jag vill ju liksom vara skeptisk. Det är liksom min grundinställning. Mm. Så det var inte Kierkegaard som sa det, att tro är att kastas ut på 70 famnars djup och fortsätta tro, fast förnuftet egentligen säger någonting annat. Det är lite som ett tandemhopp med fallskärm och hoppas att det att det rycks i linan liksom. Jag försöker förstå den metaforen. Tanden hopp med. Nej, men kanske jag var utsatt för så här och hoppa sånt på min svensexa, hoppa fallskärm. Och då i mitt huvud blev det som någon slags så här bild av Gud liksom, att man får hoppas att den här som man hoppar med har kontroll du måste förlita dig på ett liv i den. Ja, men precis, rycker i linan där, för det är väldigt många meter man faller innan. Jag skulle aldrig hoppa fallskärm. Kan du se någon liksom så här fördel med att du skulle så här sälla dig eller liksom ställa dig under det här som du säger auktoriteten av liksom kyrkan, för att liksom hitta en form för den här andliga närvaron som du någonstans har upplevt? Ja, fast det är så svårt. Jag har ju försökt. Jag har ju liksom läst och lyssnar. Och ofta kan jag tycker om väldigt många kristna tänkare och jag kan uppskatta väldigt mycket som finns i det kristna arvet också. Jag har bara så svårt att själv gå in och säga okej, det är det här som gäller. Det är den här fyrkanten. Den behöver ju inte vara så fyrkantig i och för sig nu för tiden. Den kan ju vara alla möjliga öppnare former också. Men
det här som jag känner är så mycket större än det på något sätt. Jag har svårt för när någon säger att Gud har sagt så här, därför ska ni göra så här, och det vet jag av någon anledning. Förstår du? Mm-hmm. Det känner väl många svenskar igen säkert där, att man... Samtidigt kan jag bli så provocerad av mig själv när jag hör mig själv. Samtidigt jag kan bli så... Hade jag sagt så här till mig själv i en intervju, om jag hade intervjuat mig själv, då hade jag... Samtidigt jag är så trött på det där, att det är så töntigt, så jag tror på någonting, men jag vet inte vad det är. Jag känner en andlighet. Vi skulle kunna göra en så här potpurri av ja, ja, men alltså man kan, ni kan ju på goda skäl ifrågasätta vad jag säger. Varför vågar jag inte tro? Varför nej, vågar jag liksom inte... Det som jag var ute efter det, så här, finns det något liksom för mig som jag tycker jag känner mig, så här, jag känner stor frustration över det jag säger. Nej. Men om jag själv sätter mig in i... Men jag blir provocerad av mig själv, för jag hör att det är så, för jag hade frågat mig själv, men varför säger du att du tror om du tror? Du säger att du tror, men jag hör ingen tro. Fast jag hör en känsla, alltså det här, om du säger att du har upplevt en andlig närvaro sen du var liten, växte upp i ett ateistiskt hem, det är för mig ganska... Det är så stark liksom, grej, för jag tänker det man har med sig från barnsben är så präglat av det man har ifrån sina föräldrar, men det här är faktiskt något annat. Mm. Ja, det är inte alls för mina föräldrar. Nej, och det är ju därför har du någon form av, ja, men det är något starkt som du säger, och det är nog det som gör att jag blir så här, då, att då ha det, men att inte så här, inte välja att liksom utforska det under något form av paraply, för det blir så jobbigt för dig, tänker jag, liksom, att hålla på med alltså hela det här spektrat. Ja, och... fast det är inte så jobbigt, tycker jag. Nej, det låter inte som att du mår dåligt. Men det är också för att den andlighet jag känner är så förlåtande och förstående. Alltså jag tror att det går i cykler. Jag tror att det gör det i livet, att man har perioder då man är upptagen av vissa frågor och så. Jag hoppas jag kanske landar i någonting så småningom. Nu har det gått en period där jag inte har alls reflekterat så mycket över det här. Kommer vi att peta det här lite? Ja, men det är väl bara härligt, tycker jag. Men som sagt, jag ber om ursäkt för att det låter så. Att jag inte kan säga att jag inte har kommit längre. Men vi har en fråga som passar väldigt bra just nu. Hur har du med Gud idag? Hur då menar du? Hur jag har med Gud idag? Ja, hur har du med Gud idag? De flesta svarar ju liksom... Alltså, någonting som har att göra med liksom den, alltså det som är Gud eller andlighet för dem. Alltså för dig är det den här andliga närvaron, tänker jag. Har du liksom en nära känsla till det just nu? Går det där också i cykler? Ja, det går lite grann i cykler. För det tror jag beror på hur mycket jag själv tänker på det eller känner. Vad var frågan nu? Hur har jag det med Gud idag? Jag har det ganska bra med Gud idag, tror jag att man får säga. Ja. Jag känner mig tacksam. Jag känner mig trygg i det jag känner. Det du vet innan vi ses, det är att vi ska prata om Gud och journalistik. Just det. Det har vi på ett sätt inte gjort så jättemycket. Ja, men alltså, lite har det varit. Jag tycker vi har pratat om det ena och det andra, men om man sätter ihop dem. Alltså, då tänker jag... kanske snarare, alltså kan man säga att journalistiken är ett kall för dig? Alltså något djupare? Det var i alla fall det. Ett tag så var ju journalistiken min identitet. Att journalist var det jag var. Och det är jag glad över att jag inte längre känner. Journalistik är något jag jobbar med. Och jag har min identitet någon annanstans. Det tycker jag bara är sunt. Det låter lite som en så här... som man brukar prata om inom kristen tro, liksom att man är inte det man gör, utan man har ett större värde. Ja, precis. Och det tror jag är väldigt viktigt. Ja, men det där låter nästan lite som den där kristna tanken om att man är mer än vad man gör. Liksom att man först och främst är människa och älskad av Gud och så. Ja, men verkligen inte bara yrket eller ens prestationer. Och det är ganska intressant att Martin, han har ju också haft en ganska rejäl livskris där han har funderat mycket kring de här frågorna. Jag har egentligen haft två, kan man säga, journalistiska karriärer, kan man säga. Jag började nämligen som grävande reporter på Kalla fakta på TV4. Mitten på 90-talet, och där fick jag min utbildning, kan man säga. Jag gick aldrig på journalisthögskolan, utan jag fick min utbildning av de mer erfarna reporterna på Kalla fakta. Och sen jobbade jag där ungefär fram till 00-talet, då jag hade en ganska stor kris.
då hade jag jobbat som grävande journalist och liksom vi gick, tittade jättemycket på Janne Josefsson och han, hur han jobbade, och vi höll på med den typen av ganska mycket, drog saker till sin spets och gjorde stenhårda ansvarsutkrävande intervjuer och så. Och så kände jag med tiden, med året, så att det började bli en person som jag allt mer ogillade. Eller gillade inte den där formen. Liksom. Det finns en viss... Ja, men att hänga ut folk, det är ju det man gör. Det är nästan så att det blir lite... Det är nästan så att det blir lite underhållning, liksom, faktor i det där. Och jag tyckte inte om det. Jag gillade inte liksom vem jag höll på att bli. Och samtidigt så kulminerade det med att en person som jag verkligen hade gjort en ganska hård intervju med, rättmätigt i och för sig, alltså det var en granskning av den här myndighetschefen. Men så gick det en vecka där jag av olika skäl levde i tron att han kanske hade tagit livet av sig som en följd av det här. Och då, det bröt ner mig fullständigt. Jag kunde liksom inte leva med mig själv överhuvudtaget, och bestämde mig för, när jag var på botten, vet jag den här veckan, att oavsett hur det här slutar så kommer jag aldrig mer att jobba med journalistik igen. Och sen ringde han mig en vecka senare. Då hade han flytt till landet bara för att låta det värsta bedära. Och sen sa han att han hade tittat på programmet och tyckte att det var ganska bra, att det hade varit så här affär. Och då kändes det som att det lyftes typ 1 miljard ton stenar från hjärtat, och så slutade jag helt och hållet med journalistik. Trots det slutade du? Ja, då slutade jag. Jag liksom inte. Och då började jag jobba på den här biståndsorganisationen istället och var där i 3 år ungefär. Du skrev ju också lite grann, minns jag sen tidigare, ifrån, för den här kristna kulturtidskriften Trots allt. Trots allt, ja, gamla fina. Det var liksom kolumner, va? Eller? Jag blev lite krönikeraktigt. Ja, och sen så lite essäaktigt nästan, om godhet, och vet jag att jag skrev om ondska och sådär. Och det var ju samtidigt som jag jobbade på den här biståndsorganisationen Diakonia då, som ju är frikyrkornas... några av frikyrkornas biståndsorganisation. Ja. Och sen längtade jag tillbaka så mycket till journalistiken efter det här. Och då sökte jag in på det som då hette Dramatiska institutets radiolinje. Nu heter det Stockholms dramatiska högskola. Kom in där, och sen dess har jag jobbat med radio. Och sen dess har jag just, vi pratade väl lite grann om det med vad, att vilja förstå eller fördöma. Jag vill inte hålla på med journalistik som går ut på att fördöma eller ifråga. Det så här. Jag vill försöka förstå. Det är liksom syftet. Var det någon form av liksom ny så här moraliska pelare som du satte upp för dig när du startade om som journalist? Ja, det kan man ju säga. För samtidigt, du har ju liksom ofta mött folk, om man tänker nu senast med söndagsintervjun, liksom, som befinner sig i stormens öga. Det har varit Fredrik Virtanen, Cissi Wallin tidigare, Åsa Linderborg, Benny Fredriksson när han levde, för att vara med. Vad skiljer... förhållningssättet idag liksom, när du gör, det är ändå någon form av ansvarsutkrävande. Ja, det är det verkligen. Men det som skiljer är att vilja försöka förstå den personen man träffar, medans det som ju är ofta konsekvensen i grävande journalistik, särskilt i tv-formen, är att man gör ett format som går ut på att sätta dit folk. Jag vill aldrig i mina intervjuer sätta dit någon. Det kan bli smärtsamt och det kan bli jobbigt, men jag vill liksom inte försöka få någon att se dålig ut. Det är inte det som är meningen. Men de som är svåra... Ja, men ibland är det ju så svårt. Jag intervjuade Jan Myrdal. Det är ju en sån intervju som till och med havererar. Helt. För att vi inte förstår vad vi ska prata om. Och där jag frågar saker som han absolut inte förstår. Så får vi börja om, helt enkelt. Där var det ju många tyckte att jag var för hård. Går det att känna, tycker du, liksom, empati med alla människor? Ja, det gör det. Gör det? Och det gör jag. Det känner jag med alla människor. Du var tvungen att tänka. Ja, jag måste tänka. Jag har gjort så många, men finns det någon som det har varit? Nej, jag tycker liksom att det är också nästan en förutsättning för att kunna göra en intervju. Att man... Jag brukar tänka så här innan jag gör en intervju. Precis innan jag går in, du frågade mig hur jag brukar förbereda mig. Jag brukar tänka så här, förutom att jag försöker renställa mig och så brukar jag försöka tänka att den här personen som sitter inne, jag tycker om honom. Alltså som människa tycker jag om honom. Sen om det har hänt saker, gjort saker,
det är en sak, men som människa så är det liksom en människa och jag tycker om den personen. Alltså, du låter så himla kristen när du säger så. Är det så? Ja. Ja, det låter som ett kyrkligt, just det här att vi ska försöka se, det låter som det här att vi ska försöka se på våra medmänniskor på det sätt som Gud ser på dem. Ja, just det, ja. Trots ja. Allt vi och har Gud hört ser, eller liksom, hur ser Gud på med, kärlek med kärlek på alla. Ja. Ja. Ja, jag vill gå in med den känslan. Mm. Fint, Malin. Evangelisten där. Du hamrar in goa kristna värderingar. Alltså. Jag tänker på att Martin ska lyssna på det här i efterhand. Han tror att vi har haft någon slags smygagenda med den här intervjun. Ja, precis. Det kommer vara som Åsa Lindeborg, att du misstänks för att vara manipulativ. Ja, eller hur? Precis. Men jag tänker så här, att vi är ju faktiskt inte de enda liksom, kristna personerna som Martin Wiklin har träffat. Han har träffat ganska så många gäster som är troende. Ja, var jättespännande tycker jag att prata med Arborelius. Men då var det mer spännande att prata om de här bitarna som handlar om hans celibat. Och, jag kommer ihåg att jag visade Tinder för honom. Vi pratade om det här med relationer och så. Och det var ju väldigt spännande. Det han hade, hela hans sätt att förhålla sig till livet. Vi var ju varandras liksom, motsatser. Jag lever ut mitt liv ganska passionerat. Väljer ofta passionen i livet så. Medans han ju väljer motsatsen. Var det inspirerande eller avskräckande? Nej, men inspirerande att man kan hur han tänkte. Hans idé var att livet ska inte alltid vara, det ska till och med vara tråkigt. Det ska vara tråkigt, det är en del av tron att inte ha så kul. Är det för att kunna uppskatta det som är kul också? Jag vet inte, eller det var väl ett sätt att närma sig Gud, att livet är, det ska inte vara kul, man ska inte söka kul. Det är lite liksom askes-tanken. Ja, man ska inte söka kul och passionerat hela tiden. Nej. Men alltså, jag gillar ju det. Ja, jag var ju på fotbollsderby igår. Det är ju enormt mycket passion. Mm. Det är ju enormt mycket känslor. Mm. Och jag gillar att leva. Alltså, jag gillar att känna starka känslor. Mm. Det är det. Många liksom liknar ju de miljöerna liksom, det karismatiska väckelsemötet med fotbollsklacken liksom, ja. Norra Stå. Jag kan förstå det. Jag tänkte på den intervjun med Ulf Ekman också, för att de här filmerna som ofta vevas när de, just det, tungotalande där, så kan det kan ju på ett sätt påminna en del om hur det kan kännas på en läktare när man är jättemånga som men när man liksom dras med där, då hängs man kanske inte ut på samma sätt som om man liksom står och talar i tungor på YouTube liksom, att det är mer accepterat att det är inte så accepterat att vara fotbollssupporter heller nu för tiden, känns det som. Det finns ju, jag håller helt med om det. Det finns ju, och det är ju, det var det jag trodde ni skulle prata om när ni pratade om Gud och journalistik egentligen. Det finns ju ett sätt att beskriva religiositet och religiösa rörelser i mainstream media som bygger mycket på missförstånd och kan jag ju se själv. Och det finns ett förakt tycker jag över folk som tror. Som jag har märkt själv. Om jag säger på en redaktion exempel det här som jag har sagt till er, så kan man ju bli, man får ju väldigt många frågor och ifrågasätta, alltså många som ifrågasätter den. Om du skulle tänka liksom 10 år framåt i tiden, den här andliga existensen liksom, tror du att ditt förhållningssätt ser likadant ut eller har det utvecklats åt ena eller andra hållet? Det är ju helt omöjligt att svara på, för då hade man ju varit där på något sätt. Jag tror jag kanske intresserar mig för ännu mer och landar i någonting väldigt konkret. Celibat. Celibat kanske. Ja, varför inte? Kanske hitta Gud den vägen. Nu har jag ju lekt med tanken ganska mycket på att sluta med journalistik och göra något helt annat kanske. Vad vet jag, flytta till Norrbotten där min mamma kommer ifrån och sitta vid någon älv och skriva. Där kan jag ju känna väldigt mycket den där närvaron av som vi pratade om, av någon slags gud eller andlighet. Jag gör väldigt mycket i naturen, i stillheten. Mycket lättare än i en kyrka tycker jag. Mycket lättare än med andra människor. Alltså det är lättare tycker jag att känna den när jag är själv. Vi har en sista grej och det är att vår gäst får önska en kristen sång eller psalm. Åh gud vad roligt. Som vi kommer liksom avsluta med. Ja okej, okay. Och det Daniel måste vara en psalm. Sjunga den. Ska ni sjunga? Ja, vi kommer sjunga den.
Men oj, då måste ni hjälpa mig. Jag tänker liksom, finns det någon, några rester innan du blev utkörd från söndagsskolan? Eller något annat? Vilken är det GV brukar gråta till? Det är väl den här pärleporten, eller? Ja, eller Blott en dag. Blott en dag. Blott en dag. Ja, men Blott en dag, den är ju... Oh, den är så sorglig. Finns det inget kanske finns någon gladare? When the Saints. Det är lite, ja, den är ju lite... Den tar vi. Den är ju lite det här väckelsekristna. Mm. Fast på ett lagom sätt. Ja, på ett lagom sätt. Ja. Ofta tror jag att det är liksom den historiska distansen också. Liksom, till lite Frälsningsarmén och lite 100 år sedan. Och men menar ni att ni ska sjunga detta? Ja, vi kommer göra det. Du får hänga på om du vill, Martin. Ja, vi kör. Är du med? Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Oh, Lord, I want to be in that number. Oh, when the saints go marching in. Go marching in. Jag känner att du fantastiskt. Ja, det var ju magiskt. Tack så hemskt mycket för att få en sång. Ja, och glad sommar. Nu är helt uppfylld av den här känslan. Ja, nu får du gå ut och möta Stockholms sommar nere här. Den här gospelkänslan. Ja, tack.